deep. Så delar ihop det. Direkt. Det här är telematikstyrning. Insakt i en nyvåning. Ja. Nyvåning. Fransk styrning. Coolt. Bildmodernisering. Ja, om du åker ner en bit så kan du filma där. Ja. För man ser maskinrummet här. Det är bara bruthjul. Linan går upp där, sen så går det in till huvudrummet in till här. Och så går det runt och så går det ner en separat motviktsschakt. Jaha. Så det går till. Dåliga bromsar. Ja. Se om jag kan komma upp igen till nu. Kolla vilken bra hiss. Då ska vi se vad för sorts minne av den här. Nu är det själv där. Registrera vad jag har. Trycker så. Nej. Väldigt enkel tematiksnurring. Tvärvända då. Nej. Stanna inte ens. Nu hade vi ettan och det är BV. Den stannar inte här alls. Helt otroligt. Enkel bilder åkte som man ser.